Olof Palme spelade en aktiv roll både i svensk och internationell politik under mer än 30 år. Han tog tydlig ställning för demokrati och reformism. Alla människors lika värde var en självklarhet och han kritiserade regimer världen över där mänskliga rättigheter kränktes. Olof Palmes internationella center bildades 1992 av Socialdemokraterna, Landsorganisationen och Kooperativa förbundet med syftet att verka i Olof Palmes anda för demokrati, mänskliga rättigheter och fred. Palmecentret är ett samarbetsorgan i internationella frågor för den svenska arbetarrörelsen. Orsaken till att Palmecentret grundades, det var egentligen två. Det var för att hedra Olof Palme, hans fantastiska internationella insatser. Men det var ju också därför att vi inom arbetarrörelsen ville bli bättre på internationellt solidaritetsarbete och ville knyta fler kontakter. Och då behövde vi en starkare organisation och därför skapades centret. Egentligen så är ju Palmecentret äldre än så, för att det börjar ju med arbetarrörelsens internationella centrum och fredsforum och andra saker som låg före det. Så vi har ju haft en internationell verksamhet väldigt länge. Det är ju fantastiskt att kunna få använda Olof Palmes namn. Han är ju fortfarande så känd i världen. Det är en sån goodwill och en sån respekt kring centret därför att det heter Olof Palmes internationella center. Fortfarande utanför Sverige så nämner man Olof Palme med en enorm respekt. Och det, jag kan säga nästan varje gång jag är ute och reser så är det någon som tar upp Olof Palme. Senast så var det fackliga kamrater från Spanien som berättade om hur hårt Olof Palme gick åt diktaturen där innan Franco föll. Så att, och det är ju ändå länge sedan, men det, hela den generationen kom ihåg det så väl. Och på det sättet är man ju väldigt stolt också att tillhöra den rörelsen som kunde föra sånt liv internationellt och fortfarande var ihågkommen 30-40 år senare efter de där uttalarna gjordes. Ytterligare 24 organisationer i svensk arbetarrörelse är medlemmar i Palmecentret. För Palmecentret är det en väldig styrka att man har så många medlemsorganisationer som med sin kunskap och erfarenhet, allt ifrån politik och fackligt, bildningsorganisationer, finns med i arbetet. Och det är inte bara ett moraliskt stöd, utan de här medlemsorganisationerna bidrar med väldigt mycket kunskaper. Många av dem arbetar ut mot världen och vi kan jobba tillsammans med medlemsorganisationerna. Det tror jag är en fantastiskt fin konstruktion Palmecentret har och som både för centret men också för de här medlemsorganisationerna. Ett viktigt uppdrag för Palmecentret har varit att arbeta för nedrustning och mot spridning av kärnvapen. Här vill vi verkligen i Olof Palmes anda fortsätta den kampen. För att även om de här vapnen har inte använts på väldigt länge, ända sedan andra världskriget ju faktiskt, men de finns där och är farliga hela tiden. Och vi får inte glömma det. Frågor om fred och säkerhet handlar om mycket mer än vapen- och nedrustningsavtal. För att varaktig fred ska kunna uppnås måste länder och folk respektera varandra och komma överens om hur konflikter ska lösas utan användning av våld. Tillsammans med medlemsorganisationerna har Palmecentret länge arbetat för dialog och försoning i Mellanöstern. Efter att Anna Lind, som var ordförande före mig i SSU, hade haft kontakter med israeler och palestinier under många år, så hade vi ändå ett möte där vi kom överens om att vi skulle organisera ett gemensamt, helt öppet möte på Bommersvik, SSU:s skola utanför Stockholm. Och det var då i juni månad 1993 vi hade det mötet. Det var en fantastisk vecka. Det var en delegation då från israeliska Labours ungdomsförbund, Young Guards, och från PLOs ungdomsförbund. De var 7 stycken från varje land. Och så kom båda delegationerna in och för första gången då hade man i alla fall sedan 60-talet ett offentligt möte mellan Israel och palestinier utan att gömma sig, utan hemliga möten, utan helt öppet på ett hotell här i Stockholm City. På Västra Balkan var Palmecentret en av de första svenska organisationerna som engagerade sig i återuppbyggnadsarbetet efter krigen. Framförallt handlade insatsen om utbildning i demokrati och arbete för dialog mellan olika grupper i civilsamhället. Tsunamin 2004 drabbade Aceh-provinsen hårt.
Det ledde till en ökad vilja att lösa den långa konflikten mellan självständighetsgerillan GAM och den indonesiska regimen. Palmecentret etablerade ett samarbete mellan representanter för GAM-gerillan och civilsamhället i Aceh för att förankra förhandlingsarbetet som leddes av Martti Ahtisaari. Ett fredsavtal skrevs under 2005. Och då fick Palmecentret i uppdrag att stödja GAMs omställning till ett politiskt parti. Ett parti som året därpå vann valet. Demokrati och fred förutsätter också respekt för mänskliga rättigheter, inte minst i arbetslivet. Under åren har många av Palmecentrets insatser därför handlat om att stärka fackliga organisationer. Det är väldigt viktigt att stödja fria obundna fackföreningar, därför att det är bara fria obundna fackföreningar i längden som kan tillvarata löntagarnas intressen, se till att det är schyssta villkor, se till att man kan förbättra lönerna och ha vettiga arbetstider. I Filippinerna har samarbetet med svensk arbetarrörelse bidragit till bildandet av en folkbildningsorganisation, en facklig centralorganisation och ett politiskt parti. Här har det i ett annat land utvecklats en sorts arbetarrörelse egentligen så som det gjorde i Sverige. Alltså man börjar med att just det här man ser, man måste organisera sig, man måste komma samman. Utifrån detta, att man hade någonting som nästan liknar som ABF och någonting som liknar vår fackliga verksamhet, så bildades ett parti, Akbayan, som har varit väldigt lyckosamt. Ett annat exempel på framgångsrikt samarbete är det mellan IF Metall och det brasilianska metallfacket CNM. Den mest kända deltagaren i detta samarbete är Lula da Silva. Varje gång jag träffat Lula så tror jag han har nämnt betydelsen av det svensk fackföreningsrörelse gjorde för honom när han var fackföreningsledare. Att vi hjälpte dem direkt så att de kunde ha sina kurser, utbildningar, att de kunde organisera sig och bli en riktig kraft i den brasilianska industrin. Men också vad mycket partiet har betytt, det socialdemokratiska partiet. Vilken inspiration det har varit för Lula när han då gick från att vara fackföreningsledare till att vara politiker. Gick in i presidentvalet, förlorade 3 gånger men gav sig inte, utan här ska vinnas ett val, vilket han gjorde den 4:e gången. Förutsättningarna för länder att utvecklas i demokratisk riktning är olika. Medan somliga kan arbeta öppet för demokrati tvingas andra föra kampen underjordiskt för att undvika förföljelse. I kommunismens Sovjetunionen slogs varje försök till opposition brutalt ned. Men i och med murens fall 1989 ändrades villkoren radikalt. Och det var ju otrolig känsla, och man vågar inte, skulle detta verkligen kunna gå fredligt? Men det fantastiska hände ju att järnridån, uppdelningen av Europa i öst och väst, det kunde avvecklas utan att nästan några människoliv gick till spillo. Bara drygt 2 år senare upplöste Sovjetunionen formellt. KF var en av aktörerna som då engagerade sig i länderna i det forna östblocket och bidrog med stöd och utbildning om hur medlemsinflytande kan förenas med ekonomisk lönsamhet. I Sydafrika pågick kampen mot apartheid under många årtionden. Svensk arbetarrörelse stödde denna kamp redan på 1960-talet. Och när det äntligen blev dags för Sydafrikas första demokratiska val, 1994, var behovet av väljarutbildning enormt. I detta arbete stödde Palmecentret och Socialdemokraterna organisationen Voter Education and Elections Training Unit. Fler än 2,2 miljoner väljare fick information inför valet. Träffade Nelson Mandela på det sättet väldigt tidigt, av det enkla skälet att han valde att resa till Sverige som första land utanför Afrika. Men det jag framför allt kommer ihåg, det var när han tittade på mig med sina varma ögon och så sa han att idag är det många som vill vara våra vänner, och det är vi glada för. Men vi glömmer aldrig dem som var våra vänner när vi hade det svårt. Och Sverige var våra vänner. Och så nämnde han särskilt Olof Palme och hur tacksam han var för Olof Palmes insatser mot apartheidpolitiken. Palmecentret och dess medlemsorganisationer kan vara stolta över de 20 årens verksamhet och de många fina resultat som uppnåtts. Behoven ute i världen är så stora.
Och tyvärr, på vissa områden ökar ju behoven. Och då talar jag om mänskliga rättigheter i vid mening. Politiska, sociala, utbildningsmässiga, ekonomiska. Det tycker jag ska vara så det övergripande målet för alla de här olika aktörerna. Och det tror jag Palme Center har väldigt goda förutsättningar. Och nu talar jag om visionärt och långsiktigt att göra en stor insats. Om vi jobbar i länder som Syrien, Iran, Burma, Belarus, Västsahara eller i Turkiet för den delen, så är vi inte alltid populära i regimen när vi ska ge makt åt människor att förändra ett samhälle och därmed också utmana makten till stora delar. Det är viktigt att varje ny generation i arbetarrörelsen känner det här och känner hur viktigt det är att man inte bara talar om politik teoretiskt hur det ska vara ute i världen, utan att man också är med och försöker påverka direkt genom biståndsinsatser. Så att jag tycker att Palme Center har en viktig roll nu och kommer förvisso att ha det framöver. Jag får en kick i engagemanget när jag är ute och möter människor som har jobbat med Palmecentret och som vittnar om att vi har givit dem makt och styrka att förändra sina samhällen. Och framförallt genom att organisera sig för ett nytt samhälle där man minskar gapen mellan fattig och rik.